god lunch. Klockan är 12 och det är onsdag idag. Och jag har faktiskt inte gjort jättemycket idag. Jag vaknade ett par minuter i 7 i morse. Och då nu var jag liksom, jag behövde gå upp på toaletten. Och jag var liksom bara, ska jag gå ner och träna nu? Eller ska jag lägga mig och slumma lite? Och ta träning när jag vaknar. Och min idiot. Jag går ju och lägger mig igen och vaknar 20 över 9. Och jag har inte kommit iväg till träningen än. Och nu, jag har legat och vilat. Kroppen är så trött. Alltså, jag känner liksom att nej, jag orkar inte gå ner och träna. Jag gör faktiskt inte det. Så jag fryser, jag har frossa. Jag träffade ju min kontaktperson igår, hon var ju förkyld. Men jag lägger inte, jag skyller inte på henne. Det gör jag inte. Jag kan ju bli förkyld ändå. Alltså det var ju så mycket människor på Erikshjälpen överlag. Så att det, hon behöver inte ha svintat mig. Men sen kan det vara att jag är kanske lite stressad inför imorgon. Och det kan man också bli påverkad av. Och jag är lätt påverkad överlag. Så att, men jag ska käka lite nu, lunch, och ta på mig lite mer för jag fryser som sagt. Och har vilat sen frukost. Jag har nästan precis ätit också, så att ja. Det får bli som det blir helt enkelt. Jag har ju märkt nu de senaste gångerna att först jag har planerat in så blir det inte som planerat. Men gymmet försvinner inte. Faktiskt inte. Nu ska jag käka lunch. Och vi får se vad som händer under dagen. Och jag vet inte om jag avgrundar här. Eller om jag fortsätter att vlogga. Så om vi inte ses senare så får ni ha det så bra. God morgon. Det är torsdag. Jag är på väg ner till tågstationen. Och är så skitnervös. Jag vill inte avslöja för mycket. Men jag försöker ta det lugnt. Jag försöker inte stressa ner. Så att det var torsdag. Och klockan är snart 9:20. Och jag ska möta upp min boendestöd på tågstation klockan 10. Så, men jag försöker inte stressa. Men det är inte så lätt när man är lite uppjagad. Lite lagom. Men jag kan säga så här att vi ses inne i Lund. Så får vi se vad som händer där helt enkelt. För ska jag mellanlanda där nämligen. Vi ses sen. Hjälp! Vi har kommit fel. Nej, vi är i Lund och vi väntar på ett tåg som jag som inte syns till Kristianstad. Och jag är så nervös. Jag är så jäkla nervös, det finns inte. Och det är ganska lugnt här på tågstationen. Jag trodde det här skulle vara skitmycket folk. Men ja, nu väntar vi på bussen på tåget. Jag har försökt prata här. Ett gammalt tåg. Gud, shit vad vi. Klockan är snart 12:30 och tåget kommer 20:00. Och ja, det var till att vänta.
Ja, då var vi i Kristianstad. Vi har käkat lite på Expressas och det var så gott. Nu ska vi ta en stadsbuss när som helst till... Ja, vad gör jag nu i Kristianstad? Jag ska ha möte här och jag är ganska nervös. Det ska gå bra, men man vet ju ändå inte liksom helt hundra vad som kommer att hända. Så det ska bli spännande faktiskt. Så jag återkommer. Oh, gud. Ja, ja, det kan vi göra. Oh, gud. Vi är tillbaka till Lund och där går vi in på SJ. Jag är tillbaka till Lund som sagt och ja, det gick bra. Mötet gick jättebra. Yay! Jag återkommer när jag kommer hem. Hej, jag är hemma nu och mötet, alltså det gick så jävla bra. Det här mötet handlar om att jag ska ansöka daglig verksamhet i Kristianstad. Och jag kommer inte kunna få daglig verksamhet nu i Kristianstad på grund av omständigheter att jag har daglig verksamhet i Burås kommun. Så att jag får ansöka daglig verksamhet med biståndshandläggare i Kristianstad då, som vi har haft möte med idag. Och hon var jättebra, hon var lugn, hon lyssnade, alltså det var så jäkla bra. Och jag har ju varit jättenervös för det här och ja, nej, men alltså det har bara gått så jäkla bra. Min boendestödjare var med. Jag ville ha henne med på grund av frågor som jag kände kanske att jag kan svara på dem, men kan inte förklara dem på ett bra sätt. Så det är bra att ha någon som, alltså min boendestödjare har känt mig i 3 år, så hon har ju sett en utveckling från det jag, alltså, flyttade ifrån gruppboendet och alltså dessa 3 åren här. Så att hon hjälpte mig lite på traven helt enkelt. Man kan ansöka daglig verksamhet i Kristianstad som man står i kö på något vänster. Jag förstår mig inte riktigt på det här kösystemet, men det varar i 6 månader. Om de här 6 månaderna går ut och jag inte har fått någon lägenhet, som troligtvis inte jag kommer att få inom de här 6 månaderna då, då får jag ansöka igen. Men då är det inte lika svårt att få daglig verksamhet, för då är jag redan i kösystemet. Så då går det mycket snabbare om jag får en lägenhet inom de 6 månaderna. Och det hoppas jag verkligen att jag har fått en lägenhet. Så jag och min boendestödjare ska kolla upp lite detaljer nu nästa vecka. Och ringa sen lite samtal och lite sånt genom när det gäller Kristianstad och lite så. Så att det händer grejer nu faktiskt. Det enda som inte händer just nu är att jag jobbar inte. Daglig verksamhet här i Burlöv har inte hört av sig, och de skulle höra av sig den här veckan. Och det är torsdag redan, så att, ja, jag har nog en semester en vecka till. Förlåt mig, ser det ut som. Nu ska jag sätta mig i soffan. Jag ska dricka upp min Nocco som har läckt ut i min ryggsäck. Det är ingen fara, ingenting kom till skada, så ganska bra. Och sen ikväll ska jag njuta av den här faktiskt. Och ja, jag ska bara njuta. Alltså jag ska verkligen vara all in njuta. Så ni får ha en jättebra dag utöver, fast denna kommer upp nu på söndag som vanligt. Men i alla fall, ha det gött, så hoppas jag att vi ses imorgon igen. Hejdå!